Lektion 1. Kampen för religiös tolerans. Hej Anna, visste du att de religiösa spänningarna mellan irländare och engelsmän blev mycket värre på 1500-talet? Verkligen. Jag var inte medveten om detaljerna, men jag vet att det fanns en hel del konflikter och intolerans mellan de två grupperna historiskt. Exakt. När engelsmännen blev protestanter började de förfölja den övervägande katolska irländska befolkningen. Jag förstår. Så den religiösa klyftan blev en stor källa till spänningar och förtryck mellan de två grupperna. Absolut. De engelska härskarna försökte tvångsomvända irländarna och undertrycka deras katolska tro. Det låter som en fruktansvärd situation, att tvinga människor att överge sin långvariga religiösa övertygelse. Det var ett väldigt mörkt kapitel. Irländarna nickades i huvudsak rätten att fritt utöva sin religion. Vad hemskt. Religiös intolerans kan leda till sådana djupa övergrepp och lidande av mänskliga rättigheter. Du har rätt. Det är ett sorgligt exempel på hur dogmatism och trångsynthet kan slita isär samhällen. Definitivt. Att respektera religiös mångfald och trosfrihet är så avgörande för ett rättvist, harmoniskt samhälle. Absolut. Tyvärr har den typen av religiös förföljelse och konflikt plågat många regioner genom historien. Det är verkligen tragiskt. Påtvingade omvändelser, diskriminering och våld i religionens namn, det är bara hjärtskärande. Jag håller med. Men det är en kraftfull påminnelse om varför vi alltid måste kämpa för religiös tolerans och pluralism. Definitivt. Ingen ska någonsin behöva dölja eller förneka sin tro av rädsla för förtryck eller våld. Exakt. Alla förtjänar rätten att utöva sin tro fritt och öppet utan förföljelse. Absolut. Det är avgörande att vi fortsätter att främja interreligiös förståelse och skydda religionsfriheten. Håller helt med. Endast genom att omfamna mångfald av tro kan vi hoppas att skapa en mer rättvis, fredlig värld. Bra sagt. Okej, låt oss göra vår del för att sprida budskapet om religiös tolerans och respekt. Överens om. Det är en viktig kamp, men en som är värd att ta framåt. Lektion 2. Party Pep Talk. Hej Anna, jag ville kolla in med dig om festen ikväll. Du verkar lite nervös. Ja, jag antar att jag bara känner mig lite orolig över det hela. Jag vill göra ett gott intryck. Och oroa dig inte för det. Det viktigaste är att du bara är dig själv och har det bra. Jag vet, du har rätt. Jag tenderar att övertänka dessa sociala situationer ibland. Jag förstår det, men försök att inte sätta för mycket press på dig själv. Bara slappna av och vara ditt fantastiska jag. Du får det att låta så enkelt. Vad händer om jag säger fel sak eller känner mig obekväm? Anna, du oroar dig för mycket. Människorna där är dina vänner, de dömer dig inte. Jag antar det, men jag vill ändå göra ett bra intryck, vet du? Jag vill att de ska se det riktiga jaget. Och det kommer det. Fokusera bara på att njuta av festen och få kontakt med människor. Det är det som gäller. Okej, du har en poäng.
Jag borde sluta stressa och bara gå med strömmen, va? Exakt. Det är andan. Var bara dig själv och ha det bra. Du har det här. Du har rätt, du har rätt. Jag ska försöka slappna av och inte tänka över allt. Det är min tjej. Jag vet att när du kommer dit och börjar umgås kommer du att vara ditt charmiga jag. Jag hoppas det. Okej, jag ska kanalisera din positivitet och bara följa med strömmen. Det är det. Gå in där, äg rummet och ha en fantastisk tid. Jag tror på dig. Tack, John. Jag uppskattar verkligen att du ger mig detta peptalk. Jag mår mycket bättre nu. När som helst. Jag vet att du kommer att rocka det. Ha kul nu och skapa några fantastiska minnen. Kommer att göra. Okej, jag ska på festen. Önska mig lycka till. Jag kommer ikapp dig senare. Ingen tur behövs, du ha det här. Njut av festen, Anna. Kan inte vänta med att höra allt om det. Lektion 3. Musikaliska samtal. Hej Anna, har du njutit av dina musiklektioner i år? Hej John, jag fullkomligt älskar mina musikklasser. De är den bästa delen av min dag. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av musik gillar du mest? Jag är verkligen intresserad av klassisk musik. Sättet de olika instrumenten möts på är bara fascinerande. Aha, jag förstår. Jag är själv mer ett fan av popmusik. Det är bara något med de catchy beatsen och relaterbara texterna som jag inte kan få nog av. Jag kan förstå popmusikens dragningskraft också. Energin och den roliga atmosfären är verkligen smittande. Exakt. Spelar du något instrument i dina musikklasser? Ja, jag har lärt mig piano. Det har varit utmanande, men så givande när jag kan spela ett stycke hela vägen igenom. Pianot är ett så mångsidigt instrument. Jag slår vad om att du är riktigt begåvad. Tack. Jag tycker mycket om det. Hur är det med dig? Deltar du i några musikaktiviteter? Jag är med i skolkören. Att sjunga med en grupp är en fantastisk upplevelse. Det är underbart. Jag har alltid beundrat den skicklighet och koordination som krävs för körframträdanden. Det har varit mycket jobb. Men det är så tillfredsställande när vi spikar en låt. Musik är verkligen en speciell del av min gymnasieupplevelse. Jag kunde inte hålla med mer. Det är ett så viktigt utlopp för kreativitet och självuttryck. Absolut. Jag är glad att vi båda får njuta av musik som en del av vår utbildning. Lektion 4. Sportprat. God morgon, Anna. Fångade du matchen igår kväll? God morgon, John. Tyvärr kunde jag inte se matchen. Hur gick det för vårt team? Aha, det är synd. De spelade en otrolig match och vann med 3-2. Wow, det är fantastiskt. Jag är så glad att höra att de klarade sig. Vad var det bästa med spelet? Segermålet i sista minuten var bara spännande.
Publiken blev vild. Jag kan bara föreställa mig spänningen. Jag önskar att jag kunde ha varit där för att uppleva det. Du borde definitivt försöka fånga nästa. Atmosfären på stadion är elektrisk. Jag ska se till att rensa mitt spelschema för nästa stora match. Sportevenemang är ett så roligt sätt att tillbringa en kväll på. Överens om. Det finns inget som är som adrenalinkicken av att heja på ditt lag. Exakt. Har du någon favoritspelare i laget? Det är ett svårt val. De spelade alla så bra, men jag måste säga att lagkaptenen var den riktiga MVP. Jag förstår varför. De måste verkligen ha lett laget till seger. Absolut. Deras ledarskap och skicklighet på planen var bara fenomenal. Jag ser fram emot att se dem i aktion nästa gång. Det kommer att bli en fantastisk match, det kan jag känna. Samma här, Anna. Jag har redan räknat ner dagarna. Lektion 5. Konstnärliga undersökningar. Jo, Anna. Vilken typ av genrer brukar du utforska när det kommer till skrivande? Hej där, John. Jag gillar verkligen att utforska novellernas värld. Det är bara något så fängslande med att skapa en komplett berättelse i ett kortfattat format. Det är häftigt. Jag kan se överklagandet. Har du en favorittyp av novell du gillar att skriva? Det är en svår fråga. Jag skulle säga att jag dras till berättelser med en touch av magisk realism. Blandningen av det vanliga och det extraordinära fascinerar mig bara. Magisk realism, va? Det låter som en så spännande genre. Vad är det med den blandningen av det verkliga och det fantastiska som du tycker är så övertygande? Jag älskar hur det låter mig utforska komplexiteten i den mänskliga upplevelsen genom en något skev lins. Det tillför detta lager av förundran och mystik till vardagen. Jag kan definitivt se överklagandet. Det måste ge dig så mycket kreativ frihet att leka med dessa gränser mellan verklighet och fantasi. Exakt. Och det bästa är att möjligheterna är oändliga. Jag kan låta tankarna flöda med alla möjliga fantasifulla scenarier. Det är så häftigt. Jag skulle älska att läsa en del av ditt arbete om du någonsin är villig att dela med dig. Jag slår vad om att det är riktigt fängslande. Tack John. Jag delar gärna några av mina berättelser med dig. Kanske kan vi till och med byta skrivtips och studsa idéer från varandra. Låter som en plan. Jag letar alltid efter att vidga mina kreativa horisonter, så jag skulle verkligen uppskatta möjligheten att lära av dig. Det är en affär då. Det här kommer att bli väldigt roligt. Jag kan inte vänta på att se vilken typ av berättelse du kommer med också. Fantastisk. Jag är glad att få dyka in i denna kreativa resa med dig, Anna. Lektion 6. Fashion forward. Hej Anna, kan du hjälpa mig att välja en ny outfit? Jag känner att jag behöver en uppfräschning av garderoben. Absolut, John. Vilken typ av kläder letar du efter? Något avslappnat och bekvämt, eller är du på humör för en snyggare look? Det är en bra fråga. Jag är ärligt talat inte säker på vad jag är på humör för.
Mitt vanliga val är ganska avslappnat, men jag vill liksom byta upp det och prova något annat. Okej, inga problem. Låt oss börja med grunderna. Vilka färger eller mönster brukar du dra till? Men jag brukar hålla mig till många neutrala toner som svart, grått och marinblått. Men jag är öppen för att lägga till lite färg eller kanske några roliga tryck. Fantastiskt, det ger oss en bra utgångspunkt. Vad sägs om att vi skulle testa att kombinera en djärv, mönstrad skjorta med några snygga, mörktvättade jeans? Det skulle ge dig en stilfull men ändå avslappnad atmosfär. Och jag gillar ljudet av det. Och kanske kan vi hitta en snygg lätt jacka att slänga ovanpå för lite extra polering. Definitivt. En jeans eller skinnjacka skulle se bra ut. Och glöm inte att plocka fram några coola accessoarer, som ett statement-halsband eller ett par trendiga solglasögon. Tillbehör va? Du tar verkligen det här till nästa nivå. Jag börjar bli exalterad över den här modeöversynen. Det är andan. Mode kan vara så roligt när du är öppen för att experimentera. Låt oss gå till butiken och se vad vi kan hitta som får dig att se och må som bäst. Låter som en plan, Anna. Jag är redo att dyka in och göra om min garderob. Det här kommer att bli ett äventyr. Lektion 7. Viktiga roadtrips. Hej Anna, är du redo för vår roadtrip i helgen? Absolut, John. Jag har förberett mig i flera dagar. Kom du ihåg att packa en pålitlig GPS och lite snacks för resan? Bra samtal på GPS, jag vill definitivt inte att vi går vilse där ute. Och ja, jag har en hel kylare full av läckra roadtrip-snacks. Excellent. Det är 2 av de viktigaste sakerna att ha för en lyckad roadtrip. Vilka andra nödvändigheter packade du? Nåväl, jag såg till att ta med en bekväm resekudde ifall vi skulle turas om att köra och behöva sova lite. Och jag slängde in några av mina favoritspellistor för att underhålla oss. Smart tänkande. En bra spellista kan göra stor skillnad på en lång bilresa. Vad har du för musik i kö? Lite av allt, lite uppet pop, några klassiska rocksånger och till och med några mjuka låtar när vi behöver varva ner. Låter som det perfekta roadtrip-soundtracket. Kom du ihåg att packa några förnödenheter ifall vi skulle råka ut för bilproblem på vägen? Åh, bra poäng. Jag har ett grundläggande nödpaket med ett reservdäck, startkablar och en ficklampa. Förhoppningsvis behöver vi inget av det, men det är bättre att vara säker än ledsen. Definitivt. Och glöm inte att ta med lite extra kontanter eller ett reservkreditkort, ifall vi skulle behöva betala några oväntade vägtullar eller göra ett oplanerat depåstopp. Fick det täckt. Jag känner att vi har tänkt på precis allt. Det här kommer att bli den bästa roadtripen någonsin. Lektion 8. Flavorful Fusion. Hej Anna, jag hörde att du har experimenterat med olika kryddkombinationer i köket. Berätta mer om det. Absolut, John. Jag har haft så roligt att utforska kryddornas värld och försökt skapa några unika smakprofiler. Det är häftigt. Vilka är några av de mer intressanta kryddkombinationerna du har kommit på? En av mina senaste favoriter är en blandning av spiskummin,
koriander och en touch av rökt paprika. Det ger denna riktigt varma, jordnära smak till rätter. Åh, det låter läckert. Jag älskar tanken på att leka med olika kryddor för att uppnå olika smaker. Exakt. Och det bästa är att du kan bli så kreativ. Jag har också lekt runt med gurkmeja, ingefära och en antydan av cayenne för en liten kick. Mums, den kombinationen låter perfekt för att ge lite känsla till en måltid. Har du någon favoriträtt som du har experimenterat med dessa kryddblandningar på? Jag måste säga att rostade grönsaker är min favorit. Kryddorna kompletterar verkligen produktens naturliga sötma. Jag kan bara föreställa mig hur välsmakande det skulle vara. Kanske kan du dela med dig av ett av dina kryddinfunderade grönsaksrecept med mig någon gång. Absolut. Jag skulle gärna. Jag planerar faktiskt att göra en rostad blomkålsrätt med den där blandningen av kummin, koriander, paprika i helgen. Du borde gå med mig. Det skulle jag älska, Anna. Att laga mat tillsammans och byta kulinariska tips låter så kul. Definitivt. Jag är alltid sugen på att lära mig nya tekniker och smakkombinationer. Det här kommer att bli ett läckert äventyr. Jag kan inte vänta. Tack för att du bjöd in mig att vara en del av dina kryddfyllda köksutforskningar, Anna. Lektion 9. Roliga bilkapriss. Hej, Anna. Hur går det? Har du några roliga bilproblem att dela med dig av? Roligt att du borde fråga, John. Jag har faktiskt en ganska rolig sådan som jag tänker på. Berätta. Jag skulle kunna behöva ett gott skratt just nu. Okej, så detta hände förra året när jag körde hem från jobbet. Jag var på motorvägen och skötte mig själv, när min bil plötsligt bara slutar köra. Oj, det låter inte bra. Vad hände sedan? Nåväl, jag körde över till sidan av vägen, helt förbryllad. Jag slog på huven och försökte ta reda på vad som var fel, och det var då jag märkte det. Har du märkt vad? Lämna mig inte hängande här. Det satt en ekorre på min motor och bara mumsade på några vajrar. Tydligen hade den bestämt sig för att göra ett litet bo i min bil. Inget sätt. En ekorre. Det är för roligt. Vad gjorde du? Jag började spricka såklart. Jag kunde inte tro det. Men sedan insåg jag att jag var tvungen att få den därifrån innan den orsakade mer skada. Jag kan bara föreställa mig utmaningen med det. Lyckades du skjuta bort den? Det krävdes lite lirkning, men till slut lyckades jag få den lillkillen att springa iväg. Sedan var jag tvungen att ringa en bärgningsbil för att få min bil till mekanikern. Vilken prövning. Men du fick i alla fall en bra historia av det, eller hur? Absolut. Mekanikern fick en kick av det också när jag berättade vad som hände. Jag kommer aldrig att glömma den där galna ekorrhändelsen. Det är lustigt. Jag är glad att du kunde se humorn i det trots bilstrulet. Jag också. Du vet aldrig vilken typ av överraskningar du kommer att stöta på när du är ute på vägen. Det är säkert. Tack för att du delar med dig av den underhållande historien, Anna.
Jag mår mycket bättre om eventuella bilproblem jag kan möta i framtiden. Lektion 10. Trump Treasures. Hej Anna, hörde du om den där galna historien med personen som blev inlåst i bagageutrymmet? Nej, den har jag inte hört. Vad hände? Tydligen gick personens bil sönder och de försökte fixa det själva. Men på något sätt slutade de med att de fastnade i bagageutrymmet. Åh nej, det måste ha varit läskigt. Hur kom de ut? Jo, personens mormor kom till undsättning. Hon tog tag i en kniv och öppnade bagageluckan. Oj, det är snabbt tänkt från mormors sida. Vad hittade de i bagageutrymmet? Det är den riktigt vilda delen. Bagageluckan var full av alla möjliga slumpmässiga föremål. Gamla leksaker, böcker, till och med ett par reservdäck. Haha, det låter som att den här personen var en riktigt flockrotta. Att ha allt det där i bagaget hjälpte förmodligen inte situationen. Exakt. Det är bra att farmor kunde få ut dem. Jag kan inte föreställa mig att vara instängd i en trång koffert omgiven av skräp. Inte jag heller, det måste ha varit så klaustrofobiskt. Även om jag måste erkänna, är jag lite nyfiken på att veta vilka andra skatter som gömde sig i den stammen. Samma här. Det får mig att undra vad det är för konstiga saker som folk har förvarade i sina fordon. Man vet aldrig vad man kan hitta. Det är sant. Kanske är det som en hemlig tidskapsel eller något. Ett litet fönster in i ägarens liv. Haha, ja precis. Vem vet, de kanske har några supervärda antikviteter eller samlarföremål begravda där. Tja, om så är fallet hoppas jag att de får ordning på det hela. Tänk om det fanns några ovärderliga saker blandat med allt skräp. Ingen skojar. Hur som helst, det är definitivt en för böckerna den stora stamskattjakten. Absolut. Det är en vild historia, men jag är glad att personen kom sig ut på ett säkert sätt tack vare sin snabbtänkta mormor. Jag också. Det visar bara att du aldrig vet vilken typ av äventyr din bil kan ta dig på. Lektion 11. Konsten att berätta. Hej Anna, har du hört talas om nyckeldelarna att skriva en bra berättelse? Nej, det har jag inte. Vad är de? De säger att du ska svara på vem, vad, när, vad, varför och hur om du vill skriva en fängslande historia. Ja, jag förstår. Det är väldigt vettigt. Kan du dela upp det lite mer åt mig? Absolut. Vem handlar om att introducera huvudkaraktärerna och ge dem distinkta personligheter? Okej, det är grunden. Hur är det med vad? Vad handlar om den centrala handlingen eller konflikten som driver berättelsen framåt? Det är huvudhändelsen eller utmaningen som karaktärerna står inför. Jag förstår. Så, vem sätter scenen? Och vad ger det centrala dramat? Vad händer härnäst? När och vad bestämmer inställningen, tidsperioden och den specifika platsen där berättelsen utspelar sig? Det hjälper läsaren att visualisera scenen. Och varför och hur? Varför fördjupar sig i motivationerna och känslorna bakom karaktärernas handlingar? Hur utforskar detaljerna i hur berättelsen utvecklas?
Ja, jag förstår det nu. Dessa element förstärker verkligen en berättelse och får den att kännas komplett. Exakt. Att träffa alla dessa nyckelpunkter är det som skiljer en bra historia från en medioker. Det verkar vara mycket att hålla reda på, men jag kan se hur det skulle resultera i en rik, fängslande berättelse. Definitivt. De bästa författarna väver ihop dessa element sömlöst. Det är en konstform helt klart. Tja, du har definitivt inspirerat mig att arbeta med mina berättande färdigheter. Jag är glad att få omsätta dessa principer i praktiken. Det är bra, Anna. Jag skulle älska att läsa några av dina berättelser och få din syn på hela synsättet vem, vad, när, vad, varför och hur. Låter som en plan. Jag är redo att dyka in i den underbara världen av kreativt skrivande. Det här ska bli kul. Jag ser fram emot det. Bra berättande är verkligen en fantastisk sak att se. Lektion 12. Roddens rytm. God morgon, Anna. Jag har tänkt prata med dig om den här nya hobbyn. Jag har börjat rodd. Rodd, va? Det är så intressant. Jag visste inte att du började med den sporten. Ja, det har varit fantastiskt. Rodd är en av de äldsta organiserade sporterna i västvärlden, visste du detta? Nej, jag insåg inte att det hade en så lång historia. Vad fick dig att prova? Tja, jag har alltid varit fascinerad av roddens nåd och kraft. Det är bara något så fängslande med det. Jag kan tänka mig. Samordningen och lagarbetet som krävs måste vara riktigt imponerande att bevittna. Definitivt. Det är en så unik blandning av individuell ansträngning och kollektiv rytm. Det är riktigt träningspass också. Jag slår vad om. Rodd verkar engagera hela din kropp på ett riktigt dynamiskt sätt. Är det utmanande att få ner tekniken? Det kräver lite övning, helt klart. Att hålla årens blad i synk med resten av besättningen är nyckeln. Jag kan se hur det skulle kräva mycket fokus och disciplin. Det måste kännas otroligt givande när du spikar det perfekta slaget. Absolut. Det finns inget som liknar känslan av att vara i perfekt synk med dina båtkamrater och glida enkelt över vattnet. Det låter fantastiskt. Jag skulle älska att se dig i aktion någon gång, John. Det måste vara en syn att skåda. Du borde definitivt komma och kolla på ett av mina lopp. Energin och kamratskapet är verkligen elektriskt. Jag skulle älska det. Att se en roddtävling live måste vara en så spännande upplevelse. Det är det verkligen. Folkmassan, stån, årornas plask, den rena atleticismen, det är en otrolig spänning. Jag kan bara föreställa mig. Rodd verkar vara en så elegant och kraftfull sport. Jag är verkligen nyfiken nu. Tja, jag skulle mer än gärna ta dig ut på vattnet för en liten roddlektion någon gång. Vad säger du? Ja tack. Det låter som en fantastisk möjlighet. Jag är exalterad över att få prova mig fram. Grymt, det är en plan då. Jag kan inte vänta med att presentera dig för roddglädjen. Det kommer att bli jättekul. Jag ser verkligen fram emot det, John. Det här kommer att bli en så unik och minnesvärd upplevelse.
Absolut. Okej, jag ska bege mig till min nästa träning. Men vi kommer definitivt att komma på en tid för att få dig ut på vattnet. Låter bra. Ha en bra session, så kommer jag att höra av mig för att schemalägga vårt rodäventyr. Du har det. Hörs senare, Anna. Det här kommer att bli episkt. Lektion 13. Kulturellt samtal. Anna, jag måste fråga, stöter du någonsin på några sekter i ditt dagliga liv? Kulter. Herregud, nej. Faktum är att jag kan gå ett helt år utan att ens få en glimt av en sekt. Verkligen? Då måste du vara expert på ämnet. Jag är alltid fascinerad av kulternas märkliga och mystiska värld. Haha, jag vet inte om jag skulle betrakta mig själv som en expert. Jag försöker bara undvika hela scenen, vet du? Det är inte riktigt min kopp te. Jag kan förstå tveksamheten. Kulter kan vara ett ganska intensivt och oroande ämne, men jag tycker att psykologin bakom dem är oändligt spännande. Jag antar att jag kan se överklagandet ur ett akademiskt perspektiv. Men i verkligheten föredrar jag mycket att omge mig med fler normala människor. Fire noga. De flesta av oss tenderar att undvika de kultiska typerna. Även om jag måste erkänna undrar jag ibland hur det skulle vara att vara en del av henne. Verkligen, John. Vill du gå med i en sekt? Är inte det lite riskabelt? Jag vet inte. Bordellin olagligt? Åh nej, inte alls. Jag menar bara utifrån ett perspektiv kan känslan av gemenskap och tillhörighet verka lockande. Men jag har ingen lust att faktiskt fastna i en. Det är en lättnad. Jag höll på att säga, om du börjar bete dig som en sektmedlem, så måste jag iscensätta en intervention eller något. Haha, oroa dig inte, Anna. Jag är helt nöjd med att vara en vanlig icke-kultisk person. Fast nu har du fått mig att undra vilka typer av sekter som finns där ute. John, jag tror att det är bäst om vi helt undviker det ämnet. Låt oss prata om något lite mer upplyftande, eller hur? Du har förmodligen rätt. Kulter är ett lite tungt ämne. Vad sägs om att vi diskuterar våra favoritböcker eller filmer istället? Jag letar alltid efter nya rekommendationer. Lektion 14. Träningsrutiner. God morgon, Anna. Har du kartlagt vår 30-dagars träningsutmaning än? God morgon, John. Ja, jag har funderat mycket på det. Jag har en idé om en bra rutin. Fantastiskt, låt oss höra det. Jag är exalterad över att komma igång. Okej, så jag tänkte att vi skulle kunna göra cirka 30 minuter yoga på morgonen, följt av 40 minuters jogging på kvällarna. Det låter perfekt. Yoga för att få oss centrerade och energiska, sedan konditionsträning för att verkligen få upp pulsen. Exakt. Och vi kan byta upp typerna av yoga och yogirutter för att hålla det intressant. Definitivt. Variation hjälper oss att hålla oss engagerade och motiverade under hela utmaningen. Absolut. Vad tycker du om att börja vårt första träningspass i helgen? Jag är med. Ju tidigare vi kommer igång desto snabbare ser vi resultat.